Ja, hallå. Nu står jag mig här och gör mig vacker, så jag ska vara med i antikrundan. För nu väntar jag bara på knackningen. När Sein, min kära vän och kollega, ska komma hit till mitt hus, så ska jag visa henne mina antikobjekt. Ja! Yeah. Det måste vara hon. Hallå, du! Hej! Siv! Hallå, publiken! Hur mår du? Jag är väl toppen! Gud, vad bra! Jag har ju varit kan jag ja, jag såg jag. Vad tänkte du vara lite lätt yeah. Ner? Ja, vi vill ligga lågt! Ja, ja, vi kan sitta här på golvet! Ja! Åh, oh, det var det så här! Men nu och nu ska jag säga, det här, antika, gud, gud, jag har inte sett det som på 100 år. Åh, vad häftigt. Ja, det är mosaik här. Ja, det är extra guld också. Oh my god. Oh my fucking god. Oj, det kan lysa också. Åh, oh, fan vad var häftigt! Ja, men det var 80 miljoner! Jag blir väldigt chockad! Yes, jag säger detta! Nu har jag lite... Sug! En sug för en liten... Frågestund vad denna lilla ögen Helge kan göra. Ja! Jo, den kan skita sig mätt och inte någon mer. Nej, men denna... Den... Vad är den värd? I pengar? Jo, det är så att den är rätt vanlig. Men det är då detta att den är värd 20 kronor. Ja, det var synd för jag köpte den för 1000. Den är sju. Jo, men då lurar han dig. Det var lite. De var sju. De har sjunkit under 20 årna. Sjunkit? Det är illa. Lär en kackelacka på en liten kjunge. Yeah. Lär i det publiken, bli inte lurade och koll på löpterna. Och nu kom jag snart, jag ska hämta min stora favorit. Jo, men jag kan ta en av mina vitser här då. Vet ni vad det är för likheter med spermier och stöckkammare? Jo, jag kan säga det är att det är så att det är jävligt många av dem, men det är inte många jag befolkar. Fniss, fniss, det var alla roligt. Jag tycker det är väldigt. Ja, det är min väldigt vackra blåa fågel. Den har ingen mun heller och den har ingen röd. Nej, det tyder på att det är en karamellskål. Ska jag titta på öppna på den? Och den är tom. Har du varit här och småätit igen, Sim? Det tyder på att kycklingen är oskuld. Haha, den är oskuld. Hihi. Det var inte fötterfärget. Inge fyllerag. Kom lite närmare. Vi kommer lite. Vi hukar. Hukar lite till er. Åh, jag hukar. Ja, nu är det bra. Jag kan kamma upp benen. Ja. Jag har fått nog. Oj, hon går lite för långt ner tycker jag. Sen är problemet. Det var lite av våran humor. Men du är nog det att jag får ta och dra mig nu, Bib. Ja, du får det. Ja. Men vi syns snart igen. Säg snart igen på ett nytt avsnitt av Antikrundan.